Hej och välkomna. Eh, det här är Faktorisera eh, under uh, Matematik 5000, Matematik 2c, kapitel 2 och, och polynom. då. Eh, det är jag som är Nika eh, Det är den som jag ska gå igenom den här, i den här föreläsningen. Då. Eller genomgången. Eh, ska vi titta. Faktorisera, det är ett verb. Så det, det är det process. Ehm, när vi multiplicerade in så fick vi en produkt. Kanske jag kan börja här istället. Om vi har en produkt, till exempel jag har en produkt som heter 24. Så har jag hela tiden faktorer på den. Antingen 6 multiplicerat med 4, så 6 och 4 är mina faktorer. kan jag också 3 multiplicera med 2 och multiplicera med 2. Multiplicera med 2. Det är också min, mina faktorer. Det, det sättet att jag gör det, eller det processen som jag gör den heter faktorisering, eller faktorisera. 8 multiplicerat med 3 är också, eller 12 multiplicerat med 2. Eller enklaste som mina elever brukar använda, 24 multiplicerat med 1. Så alla produkter, eller alla tal, har faktorer, till exempel x. Faktorer på 1x är 1x, 1 multiplicerat med x. Så om jag har x upphöjt till 2, mina faktorer blir det x multiplicerat med x. xy, så har jag x multiplicerat med y. Och det är att faktorisera är motsatsen till multiplikation. Så jag får en produkt, jag ska multiplicera. Inte som förut, att jag får faktorer. Titta här, jag ska gå till nästa. Jag får här förut så fick ni faktorer, ni ska hitta produkt. Men nu är det om ni får en produkt och sen ni ska faktorisera. Det finns två sätt att ni ska lära er, er här. Brytning av största möjliga faktor och omvänd användning av konjugatregeln och kvadreringsregeln. Det är de som, uh, som ni ska använda. Eh, jag ska se, om vi kan ta ett exempel. Då, faktorisera, jag står det Lite tjockare penna. A, så står det här. Eh, A upphöjt till två. Så det är 9 upphöjt 9 b upphöjt till 2. Som du ser nu kanske, är det här en produkt av konjugata. Så har vi a plus 3b multiplicerat med a minus 3b b. Här har vi x upphöjt till 2 hur vet man, jag, jag ska gå tillbaka till A. Hur vet man att det är faktorer till eh, konjugata? Jo, först och främst du har två termer som är negativ emellan. Det är, det är en av de oh. eh, tecken, tecken att det är eh, konjugata. Och sen du har två perfect square, två Uh, kvadrater, alltså a upphöjt till 2 är en kvadrat, 9 är också en kvadrat, alltså 3 gånger 3, eller 3 upphöjt till 2, b upphöjt till 2 är också en kvadrat. När det är så, så är e. konjugata, de är konjugata, faktorerna blir konjugata. Det är lite svårare med tre termer. Hur vet jag? att uh, det är en av uh, kvadreringsreglerna som är här. Jo, det kan, det kan du göra genom att uh, se till att faktorisera mellan. Om du kan hitta negativ 2 multiplicerar med 3x. Om du kan hitta 2, negativ 2, 2, AB så så det, det måste vara eh, en av de kvadreringsreglerna. Och den här första termen måste vara kvadrat och sista termen måste vara en kvadrat också. Så Det kommer att se ut så här, x. Sen har vi också x där. Vi har negativ, negativ 2, så det måste vara negativ där, 3. Negativ där, 3. Eller som, som vi har sagt, så var det x-3 i kvadraten. C. Det är bra om ni kan uh, bryta ut först. Vi har 5x upphöjt del 2. 5x upphöjt del 2. Där har vi 20x och där har vi 20x. Om ni kan bryta, det, bryta ut den. Så med 5 då kanske. Så har vi 5, eller med 5. Så har vi x upp till 2. Där har vi 10x. Där har vi 10x. 10. Och då är den här är inte. Um, då kan det är inte en kvadreringsregel. Därför att 10 är inte en kvadrat. Det måste vara en kvadrat. Om det är det. Det finns säkert saker den kan göra, till exempel eh, komplettering. Eh, completing the squares heter det på engelska. det kommer inte ordet just nu. hjärnan fungerar inte. Men kvadratkomplettering heter det. Det ja. kan man göra det också, men just nu det räcker att ni kan bryta ut det. Vi kan kanske hitta dem ja, i framtiden, De kvadratkompletteringarna. Okej. Okay. Finns mer? Nej. Så är det. Och lycka till. Jag ska gå, eh, gå igenom eller lösa alla uppgifterna i det här avsnittet också. Men den hjälper dig bara om du ska lösa dem först och sen tittar du på mina genomgångar. Om du fastnar någonting, du behöver inte titta på alla mina videoklipp därför att det tar så lång tid. Men om du fastnar någonstans så det går bra att du eh kommer hit och eh titta på mina mina video. Lycka till.